Den var lite rolig. Med en extra persika på. Kompispersika. Gud, de doftar ljuvligt. Det är som en lös tand. Och skörda persikor. Man måste snurra på dem. Kom igen nu. Där kom den. Det här är en lite annorlunda del i serien om min odling. Skillnadens trädgård sommaren 2026. Och nu är vi på byns enda berg. Och det här är ett ställe som jag kallar för min frustuga. Men det heter egentligen Berghem. Och det ligger exakt 3 kilometer hemifrån i den riktningen. Cykelavstånd till och med promenadavstånd. Och det här är en liten stuga som jag köpte 2019 i största hemlighet. Ingen som följde fick lov att veta förrän ett gäng månader senare. Och jag har dokumenterat hela arbetet med den här trädgården. Jag började ju odla här framför huset, alltså dag 1 som jag fick nycklarna, så växte det fram en odlingsplats då. Så hela det här arbetet med att göra en ny köksträdgård vid en liten stuga på ett berg finns dokumenterat på www.sarabackmo.se i min blogg om du söker efter Berghem. Och också här på Youtube med en mängd videor. Alltså nästan varenda bädd som gjordes första året där är dokumenterad. Och det hittar du också i spellistan som heter just Berghem. Men jag kallar som sagt det här för min frustuga. Och det är väl just precis så. En mysig stuga dit man kan dra sig undan. Men det är också faktiskt mitt kontor. Så flertalet av mina böcker är skrivna här inne och jag gör jättemycket jobb här just. Och att ha en odling runt omkring sitt kontor när man är en sån som jag är ju såklart en himla bonus. Och idag fick jag åka hit och visa trädgården för er och också passa på att skörda några av alla de här persikorna. Persikor är ju så lustiga för att de mognar ju alla på en gång. Så det här är sista skörden. Och sen har jag, tror jag, 5 liter hackade persikor i frysen som behövde nödskördas häromdagen. Doften är obeskrivlig. Nu ska jag gå och ställa in dem i köket innan vi fortsätter. Ja, men vad ska man då ha en sån här trädgård till och varför ska man ha 2 överhuvudtaget? Jag tycker att det här är så himla bra i mitt jobb där jag ju skriver och berättar om att odla grönsaker. Att ha 2 ställen, för det gör mig mer ödmjuk och liksom öppen för olika sätt att odla. Bara det här att odla nära vägen, jättemycket trafik som passerar, människor. Alltså det ställer lite andra krav liksom på både mig och odlingen. Och som sagt att kunskapsmässigt så är det ju helt fantastiskt att jag lär mig så himla mycket. Och ett exempel på det. I vintras så hade min man ett möte på jobbet och mötte en person kom och pratade om odling. Och hen berättade att nej, jag kan inte odla för att jag har ju ett berg som jag bor på.
Och när jag fick höra om det så blev ju genast min tanke så här, vadå? Att ha ett berg, det är väl inget problem. Nu måste jag göra en tydlig grönsaksodling på ett berg som är liten, lätt att ta till sig och som jag kan berätta om. Och då gör jag det här, på mitt berg. För att kunna inspirera och kunna visa sig att det finns sätt att komma runt det här berget på något sätt, erövra det. Så det jag har gjort här är att tillsammans med kollegor byggt upp en liten köksträdgård som bygger på 4 stycken sådana här odlingslådor. Lite större än pallkrage. De är återbrukade från ett annat projekt eller en leverans. Och här har jag nu odlat sedan i april flera olika grönsaker som avlöst varandra. Och det jag gör är helt enkelt att jag odlar och sen fotograferar jag och samlar material för att kunna inspirera er sen på många olika sätt genom artiklar och klipp och videor och allting sånt här. Så det här är helt enkelt så som berget ser ut. Så du förstår, det finns liksom ingen jordmån här att prata om. Och då får man tänka till lite grann. Så vi har byggt upp kan man säga ovanpå allt det där gamla böset som var här i form av ogräs och sånt. Lagt en markduk och sen så är det bark och sen står de här odlingslådorna ovanpå kan man säga. Ja, det är ungefär som en lastpall då så de kommer upp en liten bit. Och fyllt upp med grejer och sen är det bara odla järnet. En mängd olika slags grönsaker och det här ska bli då innehåll till mina kanaler. Så det här är liksom ett sätt som jag använder köksträdgården på, eller tomten på kan man säga. Och jag tycker att det är väldigt roligt att ha den här platsen för det gör att jag kan vara så kreativ. Och om några år kanske jag har lust att göra något helt annat och då kan jag göra det utan att det påverkar liksom vår hemmiljö. Det är faktiskt inte alltid så att det är lättare att odla i en liten trädgård. Ibland tycker jag att den bilden lite felaktigt förmedlas. Att det skulle vara krångligt att ha en stor trädgård men lätt att ha en liten trädgård. Och den här platsen visar det jättetydligt. För den här platsen har verkligen sina begränsningar även om tomten är ganska liten. Det odlingsbara utrymmet är litet eftersom det är så mycket berg på platsen. Berget är ju en begränsning i sig. Men som du märker kanske så är jag lite rödblom i ansiktet just nu. Det är så jädra varmt här. Det blåser nästan hela tiden men det är alltid varmt på sommaren. Solen ligger på, går upp där borta och sen är det liksom fullt blås med hetta och det är så torrt och det är så varmt på sommaren. Så här måste man tänka till jättemycket om man ska odla här. Och det här är en plätt som när jag köpte huset var alltså helt sönderbränd. En liten gräsplätt med ett dött päronträd på. Och här gjorde jag en rabatt som första året innehöll bara blommor, dahlior och massor med sommarblommor och så. Och kallade den för bergsrabatten. Och i år har den fått ett ansiktslyft kan man säga inför nästa år när det kommer att vara pangsnyggt. Så nu växer det lite kål och lite blandade blommor och sådär. Och jättekul att se utvecklingen här. Och om du tycker att det är lite smått nu i augusti så är det för att den är planterad ganska sent i juni. Så att den har inte haft så mycket tid då att växa till sig än. Då ska vi se. En sak som jag och alla andra som odlar på en plats där det just är varmt och torrt och att vi måste tänka till kring, det är ju bevattningen. Och en stor fördel på den här platsen, det är ju ett att jag inte bor här och två, det finns en brunn. Och jag kan alltså koppla på en bevattningspump med i princip obegränsat antal slingor som löper genom hela trädgården och kan vattna maximalt liksom vid olika tidpunkter som jag styr. Så den här bädden, den är ansluten till en sån här droppslang. Och 1 till 2 gånger om dagen, lite grann beroende på, så vattnar den i just den här bädden och sen är liksom alla växtplatser kopplade till den här bevattningen. Och det tycker jag är spännande just att kunna se hur man kan använda de här begränsningarna och göra dem till hyfsat begripliga fördelar istället. För det vet jag inspirerar och det finns ju otroligt mycket att lära.
Kolfjärilslarver har jag dock inte brytt mig om så mycket just i år. Det får vi ta nästa år. Men man kan åtminstone klämma dem som man passerar. Usch. I våras tog jag för första gången i mitt företagarliv emot en praktikant. Då kom suveräna Lina som går en trädgårdsutbildning i Göteborg hit och arbetade tillsammans med oss i en månad. Och hon fick i uppdrag ett väldigt klurigt jobb, nämligen att ta sig an den här platsen framför huset som jag kallar för paradrabatten. Och i våras så var det här en helt fullkomligt igenvuxen och oigenkännlig plats. Det går liksom inte ens att jämföra med vad vi ser nu. Det var bara massa kvickrot, jättemycket liksom tistlar och alltså skit. Och hon fick helt enkelt i uppgift att göra det här till en vacker plats där det växer saker. Fick designa formen för odlingen själv och sätta ett tema för platsen och sådär. Och då valde Lina att göra en odling, en kombinerad blommor- och grönsaksodling som skulle ha fokus på, alltså jag tror, mat för folk och fä. Så hennes idé var att odla grönsaker tillsammans med blommor som är bra för våra pollinatörer. Så i de större bredare partierna i de här droppformade bäddarna så växer det helt enkelt en del grönsaker. Och sen i de här, vad ska man säga, spetsiga ändarna så är det sått, sommarblommor, särskilt med tanke på pollinatörerna. Och nu är det ju liksom fest här bland humlor och bin och blåklint, och det är den här läckra honungsfaselian som är den här växten som många faktiskt inte känner igen. Men den ser ju ut sån här. Titta, det sitter till och med en rackare på. En jättefin lila växt som pollinatörerna älskar. Så här är det just nu, high life kan man säga. Och de här bäddarna är gjorda alltså rakt ovanpå jorden, men Lina har grävt bort väldigt, väldigt mycket ogräs. Gjort droppformade bäddar och sen så kanonfina gångar då med kartong och sen täckbark över. Och den här platsen är ju helt magisk nu, det är så vackert att gå här. Nu är det mycket som blommar över, som går i frö och sådär. Så faktum är att imorgon så ska jag och min kollega Emily börja och rensa ut sånt som har gjort sitt, kan man säga. Och sedan plantera ut nytt. Så vi har många sådder som ska sättas ut nu av både blommor och grönsaker som kommer att fylla upp och bli jättefina sen under hösten. Så mat för folk och fä kan man säga, det var en succé. Supervackert. Tack Lina! Nu på kvällningen så önskar jag att ni fick känna den magiska doften. Nedanför mig här så har jag planterat bondbönor och de är ju doftande i kvällen. Alltså det är så himla magiskt. Dessvärre kan man inte säga att den här delen av köksträdgården eller trädgården, tomten just nu är magisk, men den är på väg att bli det. Det här är södersidan då, och här började jag att bygga en odlingsplats med bäddar som gick från berget och ner mot vägen. Jag odlar ju också då väldigt nära byns kyrka, så när jag höll på med detta så såg det ut som en stor gravplats liksom. Det såg ju jättekonstigt ut. Men allting har vuxit igen också här. Och som du ser så har det sett ut så här. Det är i princip liksom en kvickrotsplats. Och här sker det då ett massivt arbete för att göra en odlingsplats med mer
oregelbundna former. Jag vet att mina kollegor som har jobbat mest med detta kallar dem för amöbor. Och det är ju Emma som just nu är föräldraledig och Emmas stand-in som heter Emily. Och alltså de har gjort ett sånt fantastiskt jobb och Emily, fasen alltså vad hon gnor på med detta, det blir så himla fint. Och jag tycker det är viktigt att ge mina kollegor cred i det här för att jag har också lovat mig i mitt företagande att jag måste ju hushålla med min energi. Så i år jobbar jag jättemycket hemma med att odla grönsaker, men en del då av arbetet här, den största delen, gör faktiskt Emily som är otroligt påhittig med som de här formerna och sådär och det blir så himla fint. Så här är också ett återskapande liksom nu med att göra i ordning. Och på alla de här växtplatserna nu imorgon när det också ska regna så är det plantering som gäller. Och jag tycker att det här är så himla häftigt, det är så magiskt. Att få stå med en plats som är så här omöjlig och väcka den till liv och se att det funkar igen. Så här är bara ogräset bortgrävt. Det ligger kartong, tror jag. Ja, kartong eller tidningspapper under barken, täckbarken och sen är det vedträn bara som markerar kanten. Och så täckodlar vi gärna för att minska på ogräset då. Men det blir så fint. Meningen med det här arbetet det är ju faktiskt att vi ska nästa år kunna bjuda in till den här trädgården. I vilken form som det ska ske än är faktiskt inte bestämt. Men håll utkik så kommer det mer info. Nu går vi in i blomsterträdgården. Ja, men här är det ju lite blommor då. Det är det ju i den övriga delen också såklart. Men den här delen är tänkt mer som en snittblomsodling och vi har tjoffat ner lite grejer redan i år för att det ska blomma. Vi ska få lite av en bild av hur det ser ut och så. Anledningen till att det är blommor just här är faktiskt för att jag har plockat med mig från ett annat projekt en hel del såna här odlingsramar. Och de är impregnerade för att hålla länge. Och i impregnerade odlingsramar där vill jag aldrig odla någonting som är ätbart. Men blommor går ju bra att odla för det är ju ingenting som man ska äta som kan fånga upp liksom, och transportera de här impregneringsämnena ut i kroppen. Så. Det här är en rävsvans, en amarant, de är ju så jävla roliga. Det här är en växt som heter tandpetasilja, den här vita, en jättefin att ha i buketter. Men det finns en annan som är snarlik som heter slöjsilja som är mycket, mycket skirare. Men det är samma typ av växt liksom. Siljor båda två. Men helt olika uttryck. En rolig sak med den här lådan det är ju två stycken odlingsramar ovanpå varandra. Och när den skulle planteras så hade jag sagt till mina kollegor bara tjoffa ner allting jättetätt. Och när det gjordes så vet jag att mina kollegor var så här, nej, vi kan inte plantera så här tätt. Hur ska det bli? Men som det har blommat alltså hela säsongen nu och de olika växterna bara avlöser varandra och det ser alltså så jäkla fint ut. Just för att det är så massivt. Så ta lite lärdom av det här, fega inte, plantera tätt men gödsla också jättemycket och vattna regelbundet. Det här tycker jag är en så rolig del i den här trädgården som jag ju inte har hemma. Det finns en slänt. Det är så himla vackert när man står nere vid vägen och sen så ser uppåt. I min liksom drömvision så har det alltid varit att jag skulle ta ner alla de här syrenerna så att man också ser berget som är bakom tomten. Så att man kan få följa med liksom i det här böljande. Vi får väl se vart det för oss så småningom. Men det här är 3 stycken terrasser som är lite grann trädgårdens signum och just nu växer det bara lite blandat här. Men de här odlingsplatserna de producerar också jättefint med grönsaker.
med bevattning och också täckodling då, eftersom det blir väldigt, väldigt torrt här. Så just nu är det en sent utplanterad majs som håller låda längst upp, och sen har vi lite bondbönor och en pelargon som ska sticklingsförökas i mitten. Och sen är det kål, lite gurkväxter, morötter och svartrot som inte sniglarna ännu har ätit upp. Som du ser så är det ju mycket som är liksom lite grann skött med lillfingret sådär. Och jag tänker att det får lov att vara så just i år, medan nästa år då blir det liksom smashing. Och det ser jag fram emot. För de allra flesta som odlar en trädgård så tror jag att det är, eller skulle vara, otroligt pinigt att visa upp en odlingsplats som ser ut så här. Och jag vet när det har varit fotograferingar här och sådär, så om man inte odlar själv så vad är detta? Men det här har ju också blivit någonting som är lite av ett kännetecken för mitt innehåll i sociala medier och så, att faktiskt också visa hur det går till när man erövrar, återerövrar, gör om, förbättrar en plats och så. Så ur mitt perspektiv är det här ju ett guldläge faktiskt att ha det här och sen att kunna tala om och ha en erfarenhet av hur man gör detta. För det är ju också väldigt inspirerande för er som följer. Ni som har en sån här plätt, man kanske har tagit över en tomt, tar över föräldrarnas hus eller en gammal odling. Det har vuxit igen, hur gör man? Vad finns det för olika alternativ? Vad tycker Sara är bäst och så? Så för mig har det liksom aldrig bekymrat, varken här eller hemma, att det växer igen. Utan det är själva processen med att förändra det här som jag tycker är spännande. Och på bara faktiskt några månader efter att man sätter spaden i jorden eller börjar täckodla eller vad man nu gör, så finns det möjlighet att få det så där fint som det är nu, till exempel i Linas odling eller uppe på berget. Och det tycker jag är otroligt inspirerande. Så tack jorden och allting som vill växa där i, oavsett om det är ogräs eller fina växter. Som jag nämnde förut så har ju den här tomten och storleken på tomten en hel del utmaningar. Det är roligt att den är liten, det är roligt att den är på ett berg, men under arbetet här, ända sedan jag köpte huset, så har jag stött på liksom många saker som är svåra. Jag älskar att kompostera, men det är en sak som jag har funnit är lite klurig på just en liten tomt. Liten tomt med mycket växtlighet, massa buskar och träd och gräs som ska klippas, så är det svårt att hitta plats för komposter som slukar allting och inte minst då att hitta användning för all den här fantastiska jorden som blir när man komposterar. Alltså det här är ju en enorm tillgång i en grönsaksodling. Men det kan ju också bli lite för mycket nästan av det goda och att man till slut inte vet riktigt vad man ska lägga allt det här fantastiska. Lyckligtvis så har jag ju en del yta kvar att odla på just den här platsen. Komposter, härliga, underbara, och nästa vecka är vi tillbaka 3 kilometer i den riktningen hemma på Skillnadens trädgård. Och då är det komposter och kompostering som står i fokus. Men nu har ni fått en liten kik i den här odlingen. Och förhoppningsvis så kan vi alltså bjuda in till någon form av aktivitet, kanske redan i höst, vi får se. Men framför allt siktar vi på nästa sommar, så varmt välkomna hit. Och håll utkik i våra sociala medier, Skillnadens, efter info om när det kan tänkas ske. Tack för att du har kikat idag. Hej då!